11:55, vi har. Ja, ska förenkla. Lite kanske svårare nu. 5 upphöjt till x. Okej då. Adderar med 5 upphöjt till negativ x. Upphöjt till 2. Vad ni kan göra är att ni kan väl använda kvadreringsregeln. Den som jag ska använda i alla fall. Jag vet inte om ni kan göra så här. 5 upphöjt till x. Addera med 1. 5 upphöjt till x. Och då kan ni göra som den finns i. Ja, jag förenklar sen. Men jag gör som kvadreringsreglerna i alla fall. Jag suddar den än så länge. Okej, så har vi 5 upphöjt till x upphöjt till 2. Multiplicerar med 2. Adderar och multiplicerar med det första, 5 upphöjt till x. Den andra, 5 upphöjt till negativ x. Och sen sista, 5 upphöjt till negativ x upphöjt till 2. Så har vi 5 upphöjt till 2, x. Adderar med den här blir 1. De tar varandra. Jag kan förklara varför. 5 upphöjt till x. Och den där blir 1 dividerat med 5 upphöjt till x. Nu ser ni kanske att de är 1. Addera med 5 upphöjt till negativ 2x. Jag kan göra så här. 5 upphöjt till 2 upphöjt till x. Addera med 2. Addera med 5 upphöjt till 2 upphöjt till negativ x. Så har jag 25x. 25 upphöjt till x. Addera med 2, addera med 25 upphöjt till negativ x. Jo, jag vet inte om ni kan göra den så att det blir positivt, men jag ska kolla på facit, vad säger de? Facit stannade här. 5 upphöjt till 2x plus 2, därför det har jag sagt det här är 1, plus 5 upphöjt till negativ 2x. Den här tycker jag är det okej att ha som svar också. Det tycker jag. Det är samma sak som vi har haft innan med den här. Uppgiften var. Jag ser inte den nu. Det var en, ja precis, 1153C. Gå och kolla, det är samma princip som man har haft där. Okej? Nu då. B. Ska jag titta på B. A upphöjt till x. Multiplicera med A upphöjt till 3x. Addera med 2 A upphöjt till negativ x. I parentes då. Multiplicera in så har vi a upphöjt till x adderar med 3x. Gör vi så. Adderar med 2 a upphöjt till negativ x adderar med x. Därför det vi multiplicerar in. Vi multiplicerar den. Kanske det är lite svårare att se den. Okej, jag gör så här. Så att det är lättare för er att se. Så a upphöjt till x multiplicerar med a upphöjt till 3x. Addera med a upphöjt till x multiplicerar med 2 a upphöjt till negativ x. Och då adderar man det a upphöjt till x adderar med 3x. Plus, eller adderar vi med a upphöjt till x adderar med negativ x. Multiplicera med 2. 2 är ingenting att göra med de exponenterna. Så då har vi a upphöjt till 4. Addera med 2. Det här blir 0. A upphöjt till 0. Det här blir 1. Så har vi a upphöjt till 4. Addera med 2. Och säkert, jag glömde där också.
Det är 4x, 4x där.